Här kommer Sverigedemokraternas ledande politiker i Filipstad. Han är ersättare i fullmäktige och mannen bakom partiets politik i kommunen. Innan han blev sverigedemokrat var han aktiv nazist. Jag har lagt det på hyllan och sen... Ja, det är ingenting man kan gå fram med. Man kan inte komma någonstans med det. Hur då menar du? Våld löser ingenting. Det är bättre att prata istället. Men det är motståndet mot invandring som är viktigast. En av partiets motioner handlar om att invandrare ska lockas att flytta från Sverige. Och det är de här grupperna som i första hand bör lämna Filipstad. De som kommer ifrån länder som det är fred i just nu och de som har haft svårt att anpassa sig och riktigt vill att lära sig svenska språket då. Det är bland annat de här människorna det handlar om som nu lär sig svenska på svenska för invandrare. Ingen av dem vill bli intervjuad av oss. De är rädda för att uttala sig. Nej, det har jag full förståelse för. Det är självklart att de inte vill synas i tv och uttala sig om någonting sånt som Sverigedemokraterna. Jag ser inte så mycket av främlingsfientligheten här. Men jag hör folk som säger både det ena och det andra då. Och vad tycker du om det då? Ja... Det är upp till var och en att ha sin egen åsikt. Det är ett mycket rasistiskt tänkande här i stan. De får höra både ett och annat efter sig på gatan. Kan du ge något exempel? Ja, dels är det ju alla de här fula orden som jag inte ens vill använda. Men sen så är det också att de blir utsatta, trakasserade. Jagad med bil på gångväg. Men vad Sverigedemokraterna i Filipstad står för och vill driva för frågor är inte helt glasklart. Ja, bevara den svenska kulturen. Vad tänker du på då? Fornminnen och... Ja, som till exempel... Julafton och midsommarafton. Vilket hot ser du mot de högtiderna från de andra partierna? Ja, det är väl inget större hot, men om vi fortsätter att ha våra gränser så öppna som vi har det, då kommer de så småningom att försvinna. Och så vill man satsa på jobben i Filipstad, förstås. Ja, vi skulle vilja underlätta för företag och göra det mer attraktivt och göra dem intresserade av att komma till Filipstad och etablera sig då. Hur då? Ja. Nej, men planerna finns. Men vi har inte arbetat fram dem ordentligt än. Partiet försöker tvätta bort den rasistiska, främlingsfientliga stämpeln. Men kvar står det faktum i Filipstad är den ledande politiken en före detta nazist. Jag tar avstånd ifrån. Jag kan inte vara... Eller man kan inte vara nazist och sen företräda Sverigedemokraterna. Det är omöjligt.